kändisen, det viktigaste. Alrighty. Hej! Tjena! Vem är du? Jag är Ted. Hej Ted. Hej! Oj, vad hey. Det där hey. Så gott ut. Hey. Oj, vad fint. Ted, du blir mer avlastningsyta, eller? Nej, inte riktigt. Jag tycker det är absurt att folk mycket. Jag kommer från kaffeverket. Får vi brunch? Men jag är under också. Men ja. Ska vi hälsa av lite på något sätt? Det är ett kaffeglad. Hej! Tja, det är bra. Hej, Anna Red. Hej, Ted. Hej. Sofia. Trevligt. Hej, Anna Red. Hej, hej. Okej. Är du hungrig? Ja, jag fan, jag är ju frålis. Är det någon som är vegetarisk eller vegetarian eller någon som är allergisk mot något? Nej. Nej, jag menas. Får man till och med äta i sängen? Är det dig? Det är det ena detta. Då tar jag en utom bara. Ja, vi har inte, de här har vi preppat redan med chili majonnäs. Ja, det går inte, men... Då skriper vi det bara. Men vad kan man äta, vad är det där? Det här, då har vi gjort en... Alltså vi har ju kört lite amerikanskt hemma idag. Ja, fan grej. Kommer ner lite fortfarande svenska, lite hippa, lite coola medvetna. Nej, men så jag har gjort en mac and cheese. Fast istället för att vara liksom vanlig pasta och ost har vi haft i... Dels blandade i olika ostor, så vi har gärnost, vi har cheddarost och vi har parmesanost. Sen har vi... Mina tre favoriter. Check. Sen har vi lite blomkål. Vi har rostat lite brödbitar innan som jag har slängt på. Okej. Okay. Wow. Sen har vi låtit det här liksom bara rostat och kryddas härligt under. Sen har vi också en BLT sandwich kan man säga. Okej. Okay. Så vi har klassiska BLT, bacon, lettuce, tomato, lite chili mayonnaise tyvärr. Och sen har vi rostat lite bröd till. Tack så hemskt. Väldigt klassiskt men jävligt god. Okej. Okay. Ja, fan, tumme. Vad var det här för någonting? Det är ett iste. Okej. Okay. Grönt te och sen en basilikasirap i. Vad är det? Okej. Okay. Och sen lite hallon. Aha. Och apelsin. Färskbasilikasirap. Det var jättegott. Det var jättegott. Mm, jag är en sån sucker för basilika så det är verkligen mitt. Det är gott. Jag odlar. Hade du sagt det hade du haft det i allt. Jag skulle komma bort och äta allt som smakar basilika sen. Mm. Tanken med is är egentligen att ni ska dricka det. Om ni tänker att ni dricker det liksom i under stark och het sol så blir det ju 10 gånger godare. Ja, men det är klart. Om det här gått nu så blir det ju... Men hörru, det står ju kaffeverket va? Mm. Och, har du något kaffe? Grön te och koffein i. Aha, okej. Okay. Så det, så det är liksom... Där funkar det. Men är det inte därför man dricker grön te? För att det inte är koffein i? Nej, grön te är ju... Du kanske innan jag säger jag bort mig på något sätt. Nej, grön te är koffein. Ja, men alltså, säger mat. Vad som är bra med det? Det är bra. Det är mer antioxidanter, tror jag. Ja, just det. Det är lite mindre till. Okej. Ja. Nej, men... Så det låter allt som är grönt eller har grönt i namnet. Det låter alltid nytt. Okej. Ja. Men jag tycker det är koffein i alla fall. Ja, perfekt. Ja, men... Tack så mycket. Ska vi skriva upp åt er eller vill ni... Ja, fan, skriva gärna upp. Det kommer bli bättre om ni skriver upp. Tror jag. Det gör vi. Jag är jättesugen på en sån där macka. Mm. Jag också. Ja, jag med. Ska vi hämta? Jag sitter. Det var en bra idé. Jättetörstig. Jag visste att du var allergisk mot mig, så jag lät ju inte. Eller är du allergisk? Nej, men jag du bara hatar det. Ja, det har inte ut. Men, vad är det som man hatar mest med majonnäs? Det är för barndomskrammar. Är det för mycket smörgåstårta. Jag var liten, jag bara följer. Fan, jag hatar smörgåstårta. Ja, men jag åt så himla mycket. Det är ju så hemskt. Så men det har fått en revival. Ja. Jag tror att det är så här poppis nu. Ja. Mm, men det. Det är ju liksom precis som en sån här gult furu. Det är ju så här långt kvar innan det är helt normalt. Nej, innan det är helt tillbaks. Aha. Tror du inte det? Det har ju snart varit. Jag vet att jag bara såg det igen så att det var som det här recept på partymat. Men det är väl lite ironi i det där? Det är liksom det är främst när det var också. Jag vet inte. Nej. Allting går ju igen liksom. Man kan checka på ligger när man det är bara tunt lager uppe på. Jag kan ta en undersida då. Tack så mycket. Den ligger båda. Okej, okay, men det tror jag. Det här blir bra. Lite pasta var det riktigt. Ah, spännande. Fan.
Nu har jag fått färdigt barn i mitt liv, men om jag fick ett barn till så skulle det heta Kruton. Kruton. Det var inte både tjejer och killar som heter Kruton, men här är inte om det. Kruton Karlsson, säger jag. Kruton Appelqvist, tänkte jag. Kruton Karlsson Appelqvist eller Kruton Appelqvist Karlsson. Ja, om det blir någon gång. Sen låter lite, då låter det mer välutbildad också. Kruton. Kruton Appelqvist. Kruton Appelqvist Karlsson. Det var jättekaffe. Jag fick se kaffe. Jag hoppade till slutsatsen när jag tänkte att vi skulle få kaffe och kaffeverk. Jag missade. Nej. Det var, jag hade ingen rätt att tänka på. Det här istället för kaffe, en rå kakaosmörj. Oj, vad bak. Oj, rå kakao. Jag förstörde mackan på en gång här. Jag har hört med smoothie att det är meningslöst om man inte dricker det inom 10 minuter när det har pressats. För annars försvinner så 80% av alla näringsämnen. Är det sant? Det var väl några som slog bort den här cleansing smoothie-dieten och... Att det är bara bullshit, så... Ja. Jag vet inte riktigt. Är du liksom kaffe och närings... Jag är lite emot rena kroppen med frukter och så. Okej. Okay. Mm. Tror mycket på grönsaker. Jaha. Men det är så mycket teorier och... Det kommer att gå, man får kanske bara lita på det man tror i sin magkänsla. Det media har tutat i en. Mm. Att potatisen då är bra. Så långt jag har kommit nu i mitt liv... Så har jag de senaste veckorna tagit ett veganskt beslut om dagen. Ett såhär, käka en vegansk lunch. Eller det kan vara så här, om alla andra ska käka glass. Då kan man kolla så om det finns en vegansk glass. Det är ju nosa på det där lite. En gång per dag så tar jag någon sorts veganskt beslut. Liksom. För att mitt inre talar hela tiden om för mig att det här funkar inte. Vi kan inte ha grisar i hus. Det går inte. Det gör ont att tänka på det. Men jag kan inte göra några radikala förändringar i livet. Jag förmår helt enkelt inte. Men då tänker jag att jag bara nosa på det. Så långsamt. Jag känner igen den processen. Har vi inget vegan? Inget här idag tror jag. Nej, men inte så. Jo, det här, nej. Det kanske är lite ost. kanske vara lite ost. Men makaronerna är ju veganska kan man säga. Nej, det är ägg. Men blomkålen kan man säga. Krutongerna kan vara veganska. Det är också... Krutonger är vete, salt. Men det är det här som är poängen. Man behöver inte bli vegan. Men om man börjar tänka på det där så inser man såhär. Åh, det är en kossa som har bjussat på sin mjölk som man har gjort parmesan av. Att du blir lite mer medveten. Ja, rätt. Så vad sa du, så blir det lite? Att man blir lite mer medveten. Ja, men det är perfekt, det är grymt. Så vill man ska ha. Kan vi veta vem? Nej, är det sant? Glädje. Vill du ha kaffe, verkligen bra. Vill du ha fler kaffe? Ja, gärna. Vill du ha svart eller med mörk eller hur? Ja, jag tar svart. Jag vill gärna ha svart. Ja, här kommer två svarta koppar. Får damerna först då. Ja, precis. Det är bra. Jag är happy med den här. Ja, du kör alla andra så. Men du vill ha kaffe också? Nej, du vill inte. Men säg bara till när du vill ha så. Ja, men hörni, tack som fan. Grymt. Vad heter det? Jo, men den där, jag har inte smakat på den där kakaogrejen. Har jag det? Dessert vi har här, det är bananpikankaka. Som vi har med... Precis. Det här vi försöker göra lite roligare. Så istället för att ha vanlig mjöl så har vi gjort den med bovetemjöl. Så att den är helt glutenfri. Den är otroligt god. Antingen bara så, nu har vi ringlat på lite honung. Annars kan man också rosta den lite lätt. Så det är också fantastiskt. Men som sagt, det är ingen som är allergisk, ingen nötallergiker. Nej, nej, nej. Rå kakaosmoothie som är hasselnötssmör i och kör havremjölk istället för vanlig mjölk. Det här är en vegansk kakaosmoothie. Det är liksom godis där. Faktiskt, ja, men den är så är kokosvatten i också. Perfekt. Det är kokosvatten där. Ja. Det är så jävla gott. Fan vad gott. Jag har inga pappa på björken. Får ni ta med era egna händer eller ska jag... Oj, det är så mycket mat här nu på en gång. Vilken jävla fest ni fixar. Verkligen.
jag kan ha jättesvårt att slänga mat just av den anledningen att det ligger så himla mycket jobb bakom. Ja. Och uppoffringar av olika slag. Ja, uppoffringar både av djur och växter och människor. Allt är värt. Oh, wow. Har jag fått allt? Du har fått allt. Om du orkar mer så finns det mer av allt. Ja, jag kommer att orka mer. Tack så hemskt mycket. Tack snälla. Hade jag kunnat så hade jag ställt mig en stram givakt och gjort en honnör. Men jag är inte nedlastad med grejer. Tack. Tack så mycket. Härligt. Tack. Se mig lugnt, boys. Mm.